Alicante, across the 180, we're established on the island, sail right. Här Styrman continue and runway 71 right, wind from the north 8 knots. Klockan 4:04, 4664, tack ska du ha. Det blir helt riktigt, och så får du sitta när propellerna är i färd med att uttrycka kontakt. Lights. Big lights. Landing lights.